är klass. Kan man säga. Ett och gula bröderna. Här nu. Och Daniel till exempel. Så är läget. Träningen som sådan blir, vi kommer igång med lite fastighetsövning. Vi kommer jobba en övning med att attackera mål och försvara mål för några, 2 mot 2. I en 15-20 minuter, och sen kommer vi spela 8 mot 8. På lite större plan än igår. 10 matcher av 3 minuter. Bollen bara rullas in hela tiden, vila en minut mellan varje. Och som Anders sa igår, trycka på det igen. Gör vi det på ett bra sätt, lägger ner det jobbet efter varje 3 minuter. Vi ska vara helt färdiga efter de 3 minuterna. Så behöver vi inte komplettera med några löpningar. Så är läget. Okej? Okay? Vi ska förse öl och korv till 1500 djurvårdare. Det var det vi då? Nej, till oss också. Till oss också. Vi har ansökt om från klockan 12 till både polisen och till kommunen alkoholtillstånd. Vi hade en mycket trevlig funktionärsresa till Friends i söndags. Det var väldigt uppskattat och det var intressant att se att alla som satt i bussen är sådana som faktiskt är här och jobbar på matchdag, men de känner inte igen varandra. Så att man liksom jobbar verkligen i sin bubbla kan man säga. Så det var liksom inte kul. De var nya för varandra väldigt många. Till inlägg med vänster foten. Whiteman är där. Hey, du lyckas inte hålla den. Hej. Blås. Aj. Alfie Whiteman ligger där. Och rör inte på sig. Han får kliva av här. Alfie Whiteman. Han är i hjärntrappan och jobbar för varje dag med nästa steg. Sedan han fick sin smäll i söndag så inledde vi de första 48 timmarna med järnvila. Och sen har vi kunnat följa järntrappan för varje dag som går. Så att nu är han i aktiveringsdelen och allt går bra. Så att det, man vet aldrig när det gäller bakslag, men just nu så ser det bra ut. Just nu har vi ganska lugnt läge i truppen. Det är klart att efter en hel säsong att det finns en hel del överbelastningar och känsligheter som en del dras med. Men nu är ju spelarna på väg tillbaka, de två spelarna som vi har haft långtidsskadade. Så förhoppningsvis nu efter uppehållet så kommer alla vara tillgängliga. Kommer du! Lång helg! Switch! Ja, jo! Man on! Högt, ja, bra! Fuck me! Let's go! Här har jag! Ja! Annars ställer man sig bara framför. Vi får se en till, får vi se hur det ser ut. Det gäller för målvakt att vara rörlig. Lite slarviga med boll och utan boll, så de vinner nästan de flesta duellerna. Så att, det är en dålig första halvlek. Sen tycker jag vi kommer in till andra och ser mycket bättre ut. Vinner fler dueller, och sen när vi gör 1-1 där så känns det som att de blir stressade och vi kan spela lite på det och få lite hörner med oss och dra ut på tiden lite med lite frisparkar och så. Så där tycker vi är smarta i det, och sen skapar vi också i slutet. Visst, de har en bra chans, men vi skapar ju den bästa chansen i matchen där. Så att, jag tycker vi gör en bra bortamatch. Holmberg där nerifrån, vad har du sagt till dina spelare här i pausen? Allting har jag sagt, kan jag säga. Okej, kan du dra ut en grej du har sagt? Att vi inte tar kampen ordentligt. Vad är det mer ni behöver göra här rent taktiskt? Taktiskt behöver vi tro på det ännu mer, springa ännu mer och vinna andra bollar ännu mer. Och vara rejäla, alltså det finns så mycket, så att vi ska gå ut och vända den här jävla matchen nu. Är det några förändringar spelarmässigt? Inte ännu, nej, men det kommer. Omar Faraj, är han, hur många minuter har han i sig? Ja, han skulle kunna hoppa in här. Tack så mycket. Tack.
Bra glöd i Andreas Holmberg. Han var hård. Ja, tycker jag. Så dåligt tycker inte jag att det var faktiskt. Nej, men det var med all rätt. Det var alldeles för dåligt. Vi var för slappa. Vi vann inte någon duell. Vi var slarviga med boll. Och så här grundläggande grejer att liksom gå in i duellerna. Det ska inte få ske på den här nivån. Så att det var helt rätt. Och vi såg ut som ett helt annat lag i andra halvlek. Så att det gav ju effekt. Nej, men jag tycker vi alltså som lag tar bättre beslut med bollen. Lugnare med bollen. Och sen vinner vi dueller. Och sen får vi ändra lite i pressspelet så att de inte på min kant där och inte kommer förbi lika lätt. Så att, nej, det är en bra, riktigt bra andra halvlek skulle jag säga. Ja, nej, det var ju det roliga vad vi gick igenom på matchen där. Vi hade exakt likadan på hemmaplan där när vi skapade en riktigt bra chans. Så att... AIK lyckas inte skapa något sista läge. Kan det bli Degerfors som får sista chansen istället när Abdou Saidi tar med sig bollen på det här sättet? Larsson då, lyfter mot Lustig. Skarvar vidare. Och då graver vi oss och tittar på ytan här. Jag får väl göra oftare så att vi skapar bra chanser. Bra! Så ja! Bra Albin! Ja, när du rör dig bra. Ja, ja. Okej, här, nöjt, här, nöjt. Bra, bra Omar, Diego. Det är du som sätter igång den Albin, när du rör dig får du den. Bra gjort! Där har vi den. Bra. Ja, det gör vi det. Det är god. Är vi redo? Pause here. You want to score gold? Okay. Ja, bara ska vi chippa in några mer. Kör. Upp. Ni är snabbt i rätt fötta, jobbar därifrån! Lugn och fin! Ingen panik där killar! Ingen panik där, låt dem ha bollen i sådana fall då! Spela utåt! Här börjar vi ha nära! Svingar dem utåt! Inte vänta inifrån! Kom snabbt! Planering här, passa in dem framåt! Och där har vi läget med Morsan, gör mål! Så ja, underbart! Det är fint. Det var nära. Ni ska få chansen att göra er uppställning själva. Får se vilket lag som är smartast i det. Annars har vi då ett djupt gäng med Sean, Joe, Lindell, Adam, Kristoff, Dian, Berra, Nico. Det är ett djupt gäng. Ställ upp det hur ni vill. Tänk till på det. Rött lag då, Oskar, Lager, Elias, Rasmus, Justin, Albin, Diego, Omar. Tänk också till vad hur ni vill ställa upp ert lag. Jag och Omar på topp, långa bollar. Poängspel då, 0-0. Elias, du drar ner, jag och Omar på Nikola, kom på. Flytta igen, kom ur den ytan. Spelar du killar, inte först mat, det är nog trångt som det är. Avslut! Rätt! Ajajajaj! Bra boll, bra gjort Kristoff! Kom igen killar! Fokus! Bravo! Spinn igen, underbart! Fan! Form igen! Nära blockan, skott! Ja! Kalle! Jag tar den, det är 1-0! Nej, det är en, framförallt andra halvlek extremt bra tycker jag. Vi står upp mot dem väldigt bra och tycker egentligen att vi kan ta med oss 3 poäng också. Så att vi tappar väl lite matchen i första halvlek, men vi hämtar oss återigen och gör en gedigen insats i andra halvlek framförallt och ändå får med oss 1 poäng, så att jag är nöjd. Ja, det blev en tilltrasslad situation på hörna som Adam lyckas få fram och jag bara kastar mig för att liksom se att bollen är en meter från mål, så att det är bara att försöka få in den och den går in. Så att här var gott. Ja, nej, jag lyckades få Nordfeldts knä i bakhuvudet, typ nacken. Så får jag hans andra knä i ryggen eller vad det är, men ja, ligger kvar där en stund och sen så det brukar vara så en smäll går över, så att det var infall. Ja, jag vet ju att jag träffar bollen och att det går... Ja, jag ser ju att den är i målet, sen om det är någon som räddar den ser jag inte, men
Så att det var synd att man inte fick fira bara. Nej, det säger någonting om oss just nu, att vi är ett bra team liksom, och tro på oss själva, och det är bara att vi måste göra det från start också i alla matcher, att vi inte, det ska inte krävas ett mål baklänges, eller att vi egentligen, att vi tar en halvlek på oss, utan att vi kan gå ut med det självförtroendet från start och liksom driva en match på ett helt annat sätt. Så att jag hoppas vi kan göra det mot Djurgården hemma. Nej, men det är väl det hårda arbetet framförallt som vi ska ta med oss, och att vi jobbar för varandra där ute, vi är ett lag liksom. Vi tar löpningar, vi spelar bollen för att hjälpa varandra hela tiden, och det är någonting vi måste fortsätta med. Det är ingenting vi kan tumma på, för att då blir det som det var första halvlek helt enkelt. Så att det är bara att fortsätta med det. No, I have some project to do. Vad är det projekt jag börjar med? Okej! Bra, vi... Nej! Det här kan du inte lägga ut. Han får blippa den så. Men, du får bara filma när det går bra. Fixar, snäll. Oj, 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 oj. Bro, jag måste börja få de här fina touchen, fan. Ska jag ta den? Nej, jag tar den, bro. Är du säker? Den är jättejobbig. Höga krav här. Kom, nej, 1-1-0. Bro, det är de här enkla misstagen jag alltid gör. Bro, bestäm över bollen, bro. Äg bollen. Det är din, fattar du? Okej, hon är min. Asså. 2-1, 2-1. Cut.